Jo, på något vänster buggar jag upp hit, så jag kan nog ta mig ner och... Men kolla, Lewis hjälper mig inte ens. Ja, men fuck då. Han står på mig. Wow, jag ramlar bara längre och längre ner. Men, hallå, Lewis. Ja, du, jag kommer inte ens dit, så... Jag är liksom... Ja, men, och nu kommer Horde. Ja, men jag är utanför banan, så... Hjälp! De kommer inte åt oss ändå. De ramlar ner från huset. Så ramlar Lewis också. Det är ju ja, men jag försöker ta mig till dig och rädda. Men håller jag på att dö här, så det är kört ändå. Jag har 4 HP. Hjälp! Jag har 0 HP. Men det är bra. Så är jag i alla fall på taket. Och kommer inte därifrån. Vad är det här för någonting? Jaha, men du dör före mig. Zoe säger, hang on there, I'm coming. Och så springer hon omkring i cirklar. Vilken otroligt bra bana. Det är inte alls spooky eller någonting. Nu kom Hård åt mig. Fan, de lyckas hoppa ut. Det var ganska buggigt. Jag tror vi packade upp också.